Hej och varmt välkomna ska ni vara till O-ringen TV avsnitt 5. Vi står nu här ute i Nosten som kommer att vara värd för etapp 1 och etapp 2. Och idag ska vi kika lite på vägvalsorientering och för det så har jag med mig Hilda och Viktor. Välkomna till O-ringen TV. Tack så mycket. Kul att ha er här. Kul att vara här. Ja, det blir en liten duell idag. Hur känns det? Ja, men det blir spännande tänker jag. Det gäller verkligen att plocka fram sin bästa orientering och löpförmåga. Ja. Så det blir kul. Ja, jag tänker man måste liksom verkligen sätta S1 här idag. ja. Det låter bra. Ni är taggade alltså. Vi ska kika lite på sträckan. Vi har valt ut en sträcka där vi ska köra 2 vägval då. Och det här är en sträcka som är lite typisk för Nosten. Lite blandat med stig och lite flackare ytor, lite mossar. Lite blandat helt enkelt, upplandsterräng. Och vilket vägval har ni valt nu då? Ja, jag har ju då valt det här vänstra vägvalet. Lite snävare sträcket men också lite svårare orientering då. Så där kommer det verkligen gälla att vara med hela vägen in mot kontrollen. Ja, och jag valde istället då att försöka göra sträckan så enkel som möjligt och springa mycket stig och få en riktigt fin avslutning där mot kontrollen med stig nästan hela vägen in. Just det. Och vi ska säga det också att det finns ju även ett tredje vägval som skulle kunna vara tänkbart på den här sträckan som också är lite lurigare, och det är att man går mer rakt på mot den här branten för att sen gå rakt på in mot kontrollen. Lite kortare väg som ofta kan vara bra här i Uppland, men också lite svårare. Så vi valde ett lite enklare och ett lite svårare idag. Yes, men då ska vi ta oss iväg till startpunkten. Är ni redo? Ja, absolut. Ja, Jajamensan. härligt. Ja, nu har vi tagit oss ner till startpunkten här och då är det ju bara dags att dra iväg. Så jag räknar med er. Är ni redo? Absolut. Självklart. Härligt. Klara, färdiga, kör! Yes, då är vi ute på det vänstra vägvalet. Här i början är det inte så mycket att läsa på utan det gäller mest att hålla riktningen. Det första som jag siktar mot är den här branten bredvid den gula höjden. Så att det är dit vi är på väg nu då. Nu är jag ute på stigen. Skymtar den här. Det var en bra start där jag passerade branten och tryckte på. Jag ska ligga här ett tag. Försöka läsa lite framåt. Här har vi branten. Perfekt. Ska upp och runda. Korsa stigen. Hitta den där första åsen. Precis efter stigen. Nu ska jag snart lämna stigen. Fick det bra riktning. Skulle försöka pricka avfarten här så får jag den perfekt. Går över höjden. Kolla på kompassen. Och sätta passagen över sanken. Kan jag redan nu skymta stenarna på nästa ås. Vi hittar bra. Och sen är det överkärret. Grönt här. Upp på nästa gula höjd. Som vi har här. Har vi
Och sen visar han för det här. Gå upp på den. Så ner genom nästa kärr. Jag tänkte att jag skulle kunna skymta den där branten till vänster då. Han lyfter blicken rejält nu. Så jag löper på och löper med kompassen. Men nu försöker nu få stigen här och fångat den med blicken. Lite grann. Kommer upp här. Branten. Brickan precis där Ville i hörnet. Branten. Vänster sida. Det är bara för den stigen fram till sin kant. Det är ungefär där jag vill vara. Jag vet inte hur jag var rakt fram. Nu. Öppna upp kartan. Kolla framåt. Ta hjälp till sidan till. Jag ska trycka bort det här. Jag sänker den här. Så är vi framme. Genom nästa kärr. Och är vi närmare stigen. Vill jag gärna se den där Bra på kassen sista gång. gula höjden till vänster då. Vet ungefär. Se sänkan, vet var han ska sitta bakom höjden här. Trycker på. Inte här. Vänster. Och här är vi branten. Bara hoppa ner. Den lilla ringhöjden har vi här rakt fram. Sen Så, är det då är vi bara framme. Och sista biten precis före Hilda. mot den här branten. Och här har vi den. Så, Ja men snyggt hörni, det där gick väl bra va? ja, Ja, men jättebra. tycker jag. Ja, det var ganska jämnt. Det var ju du Viktor som kom några sekunder före Hilda bara. Ja, så jag hoppar ner för branten och kollar till vänster så kommer Hilda där några meter bort bara. Så det var väldigt roligt. Ja. Om vi går igenom, vi kan börja med dig då Viktor. Hur gick det för dig på ditt vägval? Jo, men det gick bra. Jag kom bra ut på stigen då och fortsatte på där. Löpte på och utnyttjade då farten som man kan få upp på stigen. Genomförde passagen bra. Gav mig själv tiden att läsa på lite framåt och utnyttja då så mycket stig som det fanns på sträckan och kunna springa väldigt fort. Och det är där liksom min styrka låg. Jag kunde trycka på och utnyttja stigarna så mycket som möjligt till kartläsning och snabb löpning. Kanske lite längre, men man får fart i löpningen i alla fall. Hur gick det för dig då Hilda? Jo, men det gick bra. Jag genomförde det som jag hade tänkt då, så att det gick bra. Ja. Det är lite mer orienteringstekniskt. Ja, precis. Det gäller ju att ha lite koll hela tiden då, så man inte glider iväg och tappar tid. Men största delen ändå bra löparhet tycker jag. Det var något ställe jag fastnade lite grann, men i stora hela ändå en fin sträcka. Just det. Så om man är lite bättre löpare då kanske man ska gå på ett högervägval här. Är man duktig orienterare då kanske man ska gå på vänstervägvalet. Ja. Och sen ska vi säga, det finns ju ett vägval då att man börjar på högervägvalet och sen när man lämnar stigen kör man lite mer rätt på mot kontrollen då. Det tror jag också skulle vara ett alternativ då om man är lite säkrare orienterare. Mm. Ja, det är nog ett väldigt bra alternativ också. Bra, men då får jag tacka för att ni har varit med oss den här veckan. Det var jättekul att ha er här. Tack! Ja, men tack så jättemycket. Ja, nästa vecka då ska vi träffa Mats Troeng och snacka lite orientering. Så titta tillbaks då. Måndag klockan 6. Hej då. Vinka. Ja!